Hej! Nu har du fått en möjlighet att snabbt och effektivt formträna din kropp. En superövning för varje kroppsdel. Övningar som passar oss alla. Tränade som otränade. För var och en jobbar med sin egen kraft. Och viktigt är, känn och tänk övningen. Och för kraften dit den ska. Så, nu kör vi igång. Andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Hej och välkomna. Vi börjar med att mjuka upp lite grann. Och därefter kommer vi att börja bearbeta kroppens olika kroppsdelar. Och kom ihåg, känn och tänk övningarna. Och för kraften dit den ska. Okej? Okay? 5, 6, 7. Armar upp. Dra in magen. Andas. 5, 6, 7. Fram. Låga axlar. Mjuka. 5, 6, 7. Armen ner. Och press. 5, 6, 7. Sträck upp. Dra in. Keep on. Andas. Lite mer. Ta ut övningen. Mer och mer och mer. Och andas. 5, 6, 7. Och nu. Lyft. Håll låga axlar. Håll i magen. Böj på benen. Lite lätt vrid. Ja. 5, 6, 7. Armar upp. Ja. Andas. 5, 6, 7. Sträck så upp. Sträck ända ut till tån. Ända ut till fingertoppen. Lite mer. Dra i magen. Sträck ner. Så 5, 6, 7. Där fram. Låga axlar. Håll i magen. Så 5, 6, 7. Sträck till sidan. Där. Längre ut. Längre ut. Dra in magen. Sträck ner. Räcker. Och gå lite isär med benen. Och böj. Böj lite mer. Känn hur låren börjar jobba. Håll in magen. Lite lätt vrid på axlarna. Andas. 5, 6, 7. Och nu kör en. Det är dags att komma igång lite mer. Håll lite mer. Så. En. Lite mer. Ja. Och 5, 6, 7. Igen. Så. 1, 2, 3. Andas. Och 5, 6, 7. Håll trappet. Ja. Hygg upp. Hygg upp. Armarna är med. Lite till. Högre upp i benen. Lite högre. Lite högre. Andas. Så 5, 6, 7. Några till. Så upp. 5, 6, 7. Några till. Ja. 5, 6, 7. Och räcker. Så, nu är ni lite uppvärmda. Och nu är det dags att börja jobba. Håll ihop benen. Håll in magen. Börja att vicka lite grann. För ut armarna. Vrid bak tummarna. Och lite upp med tummarna. Håll låga axlar. Och vrid bakåt. Bakåt. Lite mer. Gör övningen lite. Ännu mindre. Men kraftfullare där. Där. Känner övningen i armen. Känner mer. Andas. För ut kraften mer, mer. Så 1, 2, 3. Och andas så. 5, 6, 7. Stanna där. Vrid upp tummarna lite mer. Lite mer. Dra in magen. Kryp åt stjärten. Och lyft upp. Sänk axlarna. Och låga axlar. Bra. Känn övningen. Överarmen. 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 Följ med. Och andas.
och fem, sex, sju. Hela välja och lyft. Känner jag igen. Ännu mer. Ännu mer. Så fem, sex, sju. Sådana där. Fem. Och det räcker också. Nu är det dags att föra ner kraften till midjan. Så korsa benen. Dräck upp armarna. Dra in magen. Böj till sidan. Lätt böj på knä. Armen där. Andra upp. Och nu. Pressa. En, två, tre. Nu är det viktigt att ni håller in magen. Att ni spänner på stjärten. Känner er ner i sidan. Och gör den liten. Ännu mindre. Ännu mindre. Ännu mindre. Känn inuti. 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 Här är med er. Så fem, sex, sju. Jag vill ha ännu mer kraft. För tank. Magen, stjärten, sidan. Så fem, sex, sju. Känn inuti. Ännu mer, ännu mer, ännu mer, ännu mer. Så fem, och så sex, och sju. Och bara dra. Upp med armarna. Byt ben. Sträck upp. Ner. Lätt böj på knä. Armen där, armen där. Och nu. Pressa. Och kom ihåg. För tanken. Till magen. Dra in. Till stjärten. Keep up. Till sidan. Känn i sidan. Känn i sidan. Ännu mer. Gör den otroligt liten. Men så kraftfull. Inuti. Ännu mer. Ännu mer. Och så andas. Jobba. Känn övningen. Tänk den. Pressa igen. Två. Tre. Andas. Så fem, sex, sju. Ännu mer, ja och en. Två, andas. Och jobba, ja. Fem, sex, sju. Och nu dra ut. Och upp. Och skaka loss. Och nu får vi ner kraften till låren. Så ta stöd. Dra in magen. Benet går upp. Höften går fram. För kraften till låret. Och lyft. Känner jag ner i sidan. Känner i låret. Känner i låret. Vinkla foten. Vrid upp hälen mot taket. För ut kraften ännu mer. Ännu mer. Och jobba nu. En, två, tre. Andas. Jag vill ha ännu mer kraft. Jag vill ha ännu mer känsla. Så en, två, tre. Sträck upp ryggen. Och låga axlar. För kraften hit. Ännu mer. Ännu mer. Känn i låret. Känn i övningen. Tänk den. Andas. Och jobba lite mer. Så en. Två. Tre. Andas. Så fem. Sex. Sju. Och nu stanna där. Spänn benet. Och det räcker. Skaka loss. Och andra benet. Och nu dra in magen. Ut med benet. Fram med höften. Och lyft, lyft, lyft. Vinkla. Nackvinkla foten. Lite mer, lite mer. Vrid upp hälen mot taket. För ut kraften. I låret. Ännu mer. Spänn inuti. Andas. Jobba. Känn och tänk. Håll låga axlar. Sträck upp ryggen. Bra. Dra in magen. Känn övningen i låret. Nu mer och mer. Och andas och jobba. Mer och mer. Ja, en, två, tre. Ännu mer. Så fem, sex, sju. Några till. Så fem, sex, sju. Några till. Så fem, sex, sju. Och stanna där. Spänn benet. Känn övningen. Spänn mer, spänn mer. Dra in magen. Och det räcker. Skaka loss. Och nu, något mjukt att ligga på. Och så är det dags att börja jobba med magen. Håll ihop fötterna. Håll ihop knäna. Håll ihop låren. Och ligg ner. Sätt händerna bakom nacken. Pressa ner ryggen. Spänn åt stjärten. Och upp. Sänk ner. Blås ut. Sänk ner.
Blås ut. Och sänk ner. Och blås ut. Och sänk ner. Blås ut. Stannar ni där? Drar in magen. Ännu mer. Kryper åt stjärten. Ännu mer. Tappar nacken i händerna. Slappna av nackehals. För kraften till magen. Och lyft mot. Ännu mindre. Ännu mindre. Otroligt små magisar. Otroligt små. Men så kraftfulla. Inuti. Inuti. Andas. Jobba. Så fem. Sex. Sju. Igen. Håll i magen. Håll in. Spänn upp. Andas. En. Två. Tre. Ännu mindre. Så fem. Sex. Sju. Ännu mindre. Känn inuti. Inuti. Andas. Andas. Nacken är stilla. Absolut stilla. För kraftet i magen. Jobba. Lite mer. Så fem. Sex. Sju. Igen. Så fem. Sex. Sju. Stanna där. Bara håll. Bara spänn. Dra in. Och lägg ner. Pressa ner ryggen. Lyft upp stjärten. Och bara knip. Så en. Två. Tre. Keep it. Så fem. Sex. Sju. Stanna där och bara håll kvar och bara spänn stjärt och lår. Fram hela vägen in, hela vägen upp. Bara håll, bara håll, bara håll. Och slappna. Och sträck ut. Slappna. Böj bägge benen. Pressa knäna mot bröstet. Ta ett djupt härligt andetag. Sätt ner bägge fötterna i golvet. Böj ena knät mot bröstet. Därefter sträck benet bak. Dra benet mot ansiktet. Vinkla foten. Och känn hur det drar i benets baksida. Andas. Sätt ner foten. Böj andra benet mot bröstet. Därefter sträck bak. Lite mer. Lite mer. Lite mer. Vinkla foten. Och tillåt musklerna att dra ut sig. Hela vägen ner. Andas. Bägge benen kommer upp. Lätt böj på knäna. Sätt händerna under. Lyft. Och sitt rak. Lätt böj. Vinkla fötterna. Sträck upp ryggen. Och fäll fram. Håll ryggen rak. Låt det dra på det raka benets baksida. Andas. Rulla upp, byt ben, sitt rak, fäll fram, håll ryggen rak, andas. Rulla upp. För benen isär. Sitt rak i ryggen. Ena benet kan böjas om det känns bra. Gå ner till sidan. Shh.
alla upp. Sitt rak i ryggen, dra in magen och kom ner. Andas ut. Känner du drar i sidan mer och mer. Rulla upp. Sitt rak i ryggen. Fäll fram. Rulla. För ihop benen, sätt tänderna bak. Böj på benen, sträck upp ryggen. Och kom ihåg, regelbunden träning ger resultat. Lycka till! Och nu är det dags för superövningarna för magen. Känn och tänk övningarna och för kraften dit den ska. Andas in. Och andas ut. Och andas in. Och andas ut. Hej och välkomna. Vi börjar med att värma upp oss. Och därefter ska vi bearbeta våra olika magmuskler. De raka, de tvära och de sneda. Och kom ihåg, känn och tänk övningarna och för ut kraften dit den ska. Okej? Mjuka, mjuka, mjuka. 5, 6, 7. Armar upp. 5, 6, 7. Armar fram. Och låga axlar, dra in magen. Mjuka, andas. 5, 6, 7. Sträck upp. Dra in magen. Ännu mer. Keep up. Andas. 5, 6, 7. Och lyft upp. Sätt händerna till sidan. Vrid. Lite mer. Lite mer. Lite mer. 5, 6, 7. Armar upp. Så lyft. 5, 6, 7. Sträck så upp. Sträck ända ut till fingertoppen. Ända ut till tån. Dra in magen. Så 5, 6, 7. Snäpp fram. Låga axlar. Sträck ner. Så 5, 6, 7. Sidan, sträck. Ännu mer. Ännu mer. 5, 6, 7. Räcker. Och lite grann isär med benen. Böj ner. Håll låga axlar. Håll in magen. Böj dit. Så, 1. Böj på benen. Håll in magen. Vrid lite mer. Andas. 5, 6, 7. Och nu, ja! Nu är det dags att komma igång lite mer. Lite mer. Och jobba. Så, 1. Andas, ja, 5, 6, 7. Igen, ja, och 1. Lite mer, ja, 1. Andas. Så, 5, 6, 7. Och räcker jag fram. Ryggen är rak, magen är in och fram. Höger upp. Höger upp. Höger upp. Höger upp. 5, 6, 7. Räcker där. Så, lite uppvärmda och klara. Och nu tar ni mjukt och ligg på. Gå ner på golvet så kör vi magmusklerna. Håll ihop fötterna, håll ihop knäna och låren.
armarna bakom nacken. Pressa ner ryggen. Spänn åt stjärten. Lyft upp. Och sänk ner. Och blås ut. Sänk ner. Och blås ut. Och sänk ner. Och blås ut. Sänk ner. Stanna upp. Håll i magen. Spänn åt på stjärten. Lite mer. Tappa nacken i händerna. Och lyft, lyft. Små, små. Gör övningen otroligt. Liten, liten. Ännu mindre, ännu mindre. Känn i magen. Andas. Tjuk, tjuk. Känn. Tänk. För ner kroppen. Tjuk, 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 tjuk. En, två, tre. Andas. Fem, sex, sju. Igen. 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 Fem, sex, sju. Stanna där. Och lägg ner. Sätt händerna längst ner. Pressa ner. Pressa svanken ner. Pressa. Pressa. Nu är det viktigt att du känner att du rör på underkroppen. Ännu mer. Ännu mer. Knip åt stjärten. Känn hur ni jobbar med magmusklerna allra längst ner på tvären. Ännu mer. Ännu mer. Ännu mer. Ännu mer. Ännu mer. Fem, sex, sju. Stanna där. Och stanna. Fötterna lite isär. Armarna bakom nacken. Res upp. Tappa nacken i händerna. Och lyft. Håll i magen. En, två, tre. Andas. Fem, sex, sju. Stanna där. Jag drar er upp. Håll i magen. Spänn åt lite på stjärten. Klara för vridning. Så. En. Håll armbågarna rakt ut. Håll i magen. Vrid. Fem, sex. Sju. Armen press. Ja. Håll i magen. Pressa handen. Pressa mer. Pressa mer. Så fem, sex, sju. Och igen. Ja. En, två, tre. Andas. En, två, tre. Jobba. En, två, tre. Fyra, fem, sex, sju. Stanna där. Lägg ner. Sätt händerna här. Och pressa ner. Pressa ner. Det är viktigt. Rör på underkroppen. Ännu mer. Ännu mer. Ännu mer. Ja. En, två, tre. Knip åt stjärten. Pressa, pressa. Känn i magen måste jag jobba. Längst ner på tvären. Knip åt stjärten. Andas, andas, jobba, känn den, känn den, tänk den, ännu mer, ännu mer, ännu mer. Så fem, sex, sju, stanna där. Och lägg ner. Sätt händerna på låren insidan. Lyft upp. Sätt gärna en hand bakom nacken. Eller pressa ut armbågarna. Lite till. Kom upp lite mer. Och ner med hakan. Runda in magen. Låt händerna komma fram. Och lyft. När ni gör den här övningen är det otroligt viktigt att ni gör den liten. Ännu mindre. Ännu mindre. Nacken måste absolut stilla. Ni måste känna att ni jobbar djupt in i magen. Ännu mer. Ännu mer. Ännu mer. Andas.
Ner med hakan lite grann. Håll i magen. Ännu mer. Känn ner igen. Känn den. Andas. Jobba. Ännu mindre. Ännu mindre. Ännu mindre. Ännu mindre. Ännu mindre. Ännu mindre. Känn den och tänk den. Så fem, så sex, så sju. Och några till. Ja. En, två, håll in. Andas, håll in. Andas, känn och tänk. Fem, sex, sju. Igen. Man orkar nästan alltid mer än vad man tror. Så jobba, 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 jobba. Fem, sex, sju. Stanna där. Bara håll. Lägg ner. Böj bägge benen. Och lyft stjärten upp. Lyft, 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 lyft. En, två, tre. Andas. Lyft, lyft, andas. Knip upp stjärten lite grann. Lite mer. Man behöver inte göra det så högt, men känn och tänk. En, två, tre. Andas. En, två, tre. Och några till. En, två, tre. Andas. Fem, sex. Stanna där. Korsa fötterna. Sätt händerna under. Lyft upp. Lite till. Lite till. För nu kraft och tanke till magen. Glatt leende. Och en, två, tre. Gör övningen liten. Ännu mindre. Ännu mindre. Känn övningen. Tänk övningen. Andas. Fem, sex, sju. Igen. Man orkar nästan alltid lite, lite, lite mer. Därför fortsätt jobba, andas, känn och tänk. Andas, jobba, känn och tänk. Fem, sex, sju, stanna där. Jag drar er upp. Håll i magen, håll in, håll in. Jag drar er upp, håll in, håll in. Jag drar er upp. Och ni bara håller ni in. Bara håller kvar, bara håller kvar. Bra jobbat. Lägg ner. Sträck ut. Sträck nu. Ända ut i tån. Ända ut i fingertoppen. Slappna. För samman benen. Böj på knäna. Låt benen gå till höger och armarna till vänster. Dra ut magmusklerna mer och mer. Andas. Låt benen komma över till andra sidan. Armarna likaså. Sträck ut magmusklerna. Andas. Sträck nu ut hela kroppen. Lite isär med benen och lite isär med armarna. Sträck höger ben. Lite mer, lite mer. Sträck vänster ben. Lite mer. Sträck höger arm ända ut i fingertoppen. Sträck vänster arm. Och sträck ut hela kroppen. Långt ut i fingertopparna. Långt ut i tån. Dra in magen och bara spänn åt stjärten. Slappna av. Och sträck ut. Slappna av.
kom ihåg nu. Träna magmusklerna varje dag. Starka magmuskler ger platt mage och även en starkare rygg. Regelbunden träning ger snabbt resultat. Och nu är det dags för superövningarna för låren. Och som alltid, känn och tänk övningen och för kraften dit den ska. Andas in. Och andas ut. Och andas in. Och andas ut. Hej och välkomna. Vi börjar med att mjuka upp oss. Och därefter ska vi bearbeta lårens olika muskler. Insida och utsida. Och kom ihåg. Känn och tänk övningarna. Och för kraften dit den ska. Klara, mjuka. Så 5, 6, 7. Armar upp. 5, 6, 7. Armar fram. Mjuka, mjuka. Andas, jobba. 5, 6, 7. Sträck upp. Dra in magen. Spänn åt stjärten. Andas, 5, 6, 7 och lyft så upp. Håll låga axlar, håll i magen, böj på benen, lätt vridning, andas, 5, 6, 7, armar upp, lyft, 5, 6, 7, sträck upp. Sträck en ut i fingertoppen. Ännu mer. Ända ut i tår. Ännu mer. 5, 6, 7. Snett fram. Låga axlar. Håll i magen. Andas. Jobba. 5, 6, 7. Till sidan. Sträck. Ännu mer. Ännu mer. 5, 6, 7. Räcker. Ryggen är rak, magen in. Och gå lite isär. Och böj ner. Håll in. Så. 1, 2, 3. Böj längre ner. Längre ner. Längre ner. Längre ner. 5, 6, 7 och ja! Och nu, kom igång, mer och mer, mer och mer, mer och mer! Rätt! 3, ja! 5, 6, 7 och igen, ja! 1, 2, 3, andas, 5, 6, 7 och rampet, ja! Och ryggen rakt, dra in magen. Låt armarna vara med. Höger upp med benen. Höger upp med knäna. Andas. Så. 5, 6, 7. Några till. Ja. Upp. Höger upp. Ja. 5, 6. Igen. Så. 5, 6, 7. Det räcker. Där. Uppvärmd och klara. Går vi direkt på låren och börjar jobba. Ta stöd. Dra in, benet upp, höften fram, kraften ut och lyft. Spänn benet, ännu mer. På 5, 6, 7, vinkla foten. Vrid upp hälen mot taket. För ut kraften, ännu mer. Dra in magen. Håll låga axlar. Andas. Spänn med. Och med. Så 5, 6, 7. 8 till. Dra in. Och jobba. Känn. Ännu mer. Så 5, 6, 7. Där, där. 5. Och böj. Hör benet bak.
Dra in magen. Välkommen fram. Och bak, bak. Pressa. Andas. Andas. Så fem, sex, sju. Igen. Viktigt här är att dra in magen. Fälla överkroppen lite fram. För ut kraften till stjärt och lår. Och gör övningen liten. Ännu mindre. Ännu mindre. Ännu mindre. Känn övningen inuti. Inuti. Dra in magen. Med stjärt. Med lår. Ännu mer. Ännu mer. Andas och jobba. Gör det mindre och mindre och mindre och mindre. Så fem, sex, sju. Där, där. Håll. Sträck ut. Lyft. Håll i magen. Väl, det är bra. Perfekt. För kraft och tanke till stjärt och lår. Andas. Spänn mer. En, två. Gör det mindre. Gör det mindre. Så fem, så sex, så sju. Igen. Så fem, så sex, så sju. Stanna där. Håll benet. Fem. Ännu mer. Och ner. Byt ben. Dra in magen. Ut med benet. Höften fram. Och lyft. Håll låga axlar. Dra in magen. För ut kraften. Vinkla foten. Vrid upp hälen. Lite till. Lite till. För ut kraften. En. Två, tre, andas, fem, sex, sju, och igen. Så en, två, tre, ännu mer, så fem, sex, sju, några till, så fem, sex, sju, några till, så fem, sex, sju, där, där. Böj benet, för benet bak. Lätt böj på benet i står. Dra in magen. Överkroppen fram. Och press. Bakåt. Bakåt. Håll i magen. Ben. Stjärt. Lår. Ännu mer. Gör det mindre. Gör det mindre. Känn inuti. Inuti. Ännu mer. Ännu mer. Så fem. Sex. Sju. Några till. Så fem. Sex. Sju. Några till. Så fem. Sex. Sju. Där, där. Sträck ut. Fem. Och lyft. För ut med kraft och stjärt och lår. Gör övningen lite mindre. Lite mindre. Lite mindre. Känn övningen inuti. Känn ännu mer. Ännu mer. Så fem. Sex. Sju. Och igen. Så fem. Sex. Sju. Och nu stanna där. Fem. Ja, det räcker. Och nu är det dags att gå ner och jobba på golvet. Förstärk gärna benövningen nu med en snod. Så varsågod och ligg. Ligg ner. Och benet upp. Höften är fram. Och lyft, lyft. Känn och tänk. Håll in magen. Slappna av ansiktet här. För ut kraft. Mer och mer. En, två, tre. Vinkla foten. Vrid upp hälen. Och spänn mer och mer. Glatt leende. För ut kraften i benet. Känner mer och mer. Så en, två, tre. Spänner mer. Så en, två, tre. Spänner mer. Så en, två, tre. Spänner mer. Så fem, sex, sju. Och stanna där. Håll benet spänt. Ännu mer. Upp. Lägg ner. Okej, likadant på andra benet. Benet går upp. Höften fram. Och lyft, lyft. Känn och tänk. Fem, sex, sju. Vinkla foten. Vrid upp hälen. Mer och mer. Slappna av ansikte och hals. För
tryckkraften i benet mer och mer. Känn och tänk övningen inuti. Så 5, så 6, så 7 och några till. Så 1, 2, 3. Andas. 1, 2, 3. Jobba. 5, 6, 7. Stanna där. 5. Upp. Det räcker. Lägg ner. Och nu ligg på rygg. Håll ihop fötterna. Håll ihop knäna. Fäll ut knäna. Pressa ner ryggen. Knip åt stjärten. Håll händerna på lårens insida. Och ihop, ihop, ihop. Andas. Nu är det viktigt att ni håller i magen. Att ni spänner på stjärten. En mer. Håll emot med händerna. Håll emot, håll emot, håll emot. Känn insida lår, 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 mer. Och mer. Och mer. Och mer. Och mer. Och mer. Håll emot. Så 5, så 6, så 7. Igen. Så 5, så 6, så 7. Igen. Så 5, 6, 7. Där, där, där. Håll ihop. Spänn låren. Spänn stjärten. Dra i magen. Spänn låren. Ännu mer, ännu mer. Ännu mer. Ännu mer. Och det räcker. Och nu sträck ut. Långt ut i fingertoppen. Långt ut i tårna. Avslappna. Böj bägge benen. Böj ena knät mot bröstet. Sträck benet bak. Lite mer, lite mer. Vinkla foten. Och känn hur muskeln drar ut sig på benets baksida. Andas. Byt. Böj andra. Sträck bak. Dra benen mot ansiktet. Vinkla foten. Andas. Låt bägge benen komma upp. Lätt böj på knäna. Kom upp till sittande. Sitt rak i ryggen. Lätt böj på ena benet. Max vinkla fötterna. Och fäll fram. Andas. Rulla upp. Byt ben. Res upp. Och fäll fram. Andas. Rulla upp. Gå isär med benen. Böj en om det känns bra. Rak ryggen. Vrid över kroppen. Fäll fram. Andas. Rulla upp. Sträck upp. Vrid. Fäll. Andas.
Rulla upp. Sträck upp. Fäll fram. Andas. Rulla upp. Händerna bak. För samman benen. Böj på knäna. Sträck upp. Och kom ihåg, regelbunden träning ger snabbt resultat. Träna, det finns inga genvägar. Träna, lycka till. Och nu är det dags för superövningarna för stjärten. Och viktigt är, känn och tänk övningarna och för kraften dit den ska. Resultatet visar sig snabbt. Andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Hej och välkomna. Vi börjar med att djupa upp oss. Och därefter ska vi bearbeta alla musklerna i och kring bäckenbotten. Och kom ihåg, känn och tänk övningarna och för kraften dit den ska. Okej? Okay? Så 5, 6, 7. Armar upp, dra in magen, andas, mjuka. 5, 6, 7. Armar fram. Håll låga axlar. Mjuka. Andas. 5, 6, 7. Och pressa ner. 5, 6, 7. Och nu sträck upp. Dra in magen. Lite mer. Lite mer. Och kniv på. 5, 6, 7. Och nu, lyft. Håll låga axlar. Böj på benen. Gör en liten lätt vridning. Andas. 5, 6, 7. Och lyft så upp. 5, 6, 7. Sträck så upp. Sträck en ut i tån. Ända ut i fingertoppen. Dra in magen. Så 5, 6, 7. Och nu sträck fram. Håll låga axlar. Sträck ännu mer. Andas. 5, 6, 7. Till sidan. Sträck. 5, 6, 7. Och nu gå lite isär med benen. Böj. Och en. Håll låga axlar. Dra in magen. Och böj. Lite lätt vridning. 5, 6, 7. Och nu, ja! Nu kan vi på lite grann mer. Riktigt kommer igång. Andas. Och 1, 2, 3. Lite mer. Så 5, 6, 7. Igen. Så 1, 2, 3. Lite mer. Så 5, 6, 7. Igen, ja! 5, 6, 7. Och räcker fram. Låt armarna vara med. Höger upp i knäna. Lite höger upp. Dra in magen. Höj upp. Lite mer. 5, 6, 7. Några till, ja upp. Kom igång, ja upp. Så 5, 6, 7. Det räcker. Och nu skakar vi. Och nu, korsa benen. För kraft och tanke och känsla. Till lår. Skärt. Börja knipa. Känn övningen. Känn musklerna. I lår, skärt,
Fram, inuti. Keep out. Spänn alla musklerna bak i kontakten. Hela vägen under, hela vägen in och hela vägen upp. Tänk er som ni stoppar upp en nöt i slidan. Och jobba med alla musklerna inuti er. Känn övningen, är ni med? Så 5, 6, 7. Dra där och håll. Känn nöten inuti er. För tanken in. Keep on. Och små. Och nu gör vi små superminisar. Känn övningen inuti. Ännu mindre, ännu mindre. Ännu mer aktivt inuti er. Ännu mer. Dräng magen. Höj och böj. 1, 2, 3, 4, 5. Igen. 3, 4, 5, 6, 7. Igen, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och håll. Och det räcker. Ja. Kan korsa på andra. Och nu. Jobba, jobba. Känn musklerna i låren. Känn i stjärten. Känn alla musklerna bakifrån hela vägen under och fram. Hela vägen in och hela vägen upp. Och nöten. Tänk er nöten. Inuti. Ännu mer. 1, 2. Jag vill ha ännu mer känsla. Jag vill ha ännu mer kraft. Inuti. Känn nöten. Tänk nöten. Så 5, så 6, så 7. Och nu stanna där. Bara känn inuti. Ännu mer, ännu mer. Och kör små. Ännu mindre. Superminisar. Men stor aktivitet inuti. Känn alla musklerna. Hela vägen in och hela vägen upp. Ännu mindre. Ännu aktivare. Andas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och stanna där. Känn inuti. Och slappna. Ta stöd mot något. Håll upp hälarna och ut med tårna. Dra in magen och gå upp på tå. Och pressa fram och upp med bäckenet. Och tillbaka. Och pressa framåt och uppåt. Och tillbaka. Och pressa fram. Uppåt. Och tillbaka. Och pressa fram. Och bara keep up. Och tillbaka. Och nu. 1, 2, 3. Håll låg axlar. Håll i magen. Lätt böj på knäna. Keep out. 5, 6, 7. Och börja klättra ner. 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 Upp. Keep out. Dra in. Andas. Och ner. 1, 2, 3. Upp. Keep out. Dra in. Jobba. Jobba. Och ner. Ännu mer. Ännu mer. Upp. Keep out. Dra in. Och ner. Ja. Ännu mer. Kraftfullare. Upp. Ja, dra in. Keep on. Ännu mer. Ännu mer. Sista gången. Jobba. Upp. Dra in. Keep on. Keep on. Stanna där. Och gå ner. Och så bara dra in och bara spänn upp. Och slappna av. Och nu. Ta något mjukt och ligg på. Ner på golvet. Och korsa benen. Och nu för kraften till lår, till stjärt, fram, inuti och börja att jobba. Nu är det viktigt att ni riktigt känner benen inuti er. Känn nöten, tänk nöten inuti er. Andas, jobba. Jag vill ha mer intensivt, jag vill ha ännu mer känsla och kraft. Andas och jobba. Känn mer, ha mer. Så 5, så 6. Och nu kör små. Ja. 1, 2, 3, 4. Otroligt små. Ja, ja. Ännu mindre. Ja. Och jobba inuti. Ja. 1, 2, 3. Hela ner. Ja. Hela ner. 1, 2, 3. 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 Och stanna där. 5. Bara håll. Och slappna. Bra. Okej. Korsa på andra. Oj, förlåt. Dra in magen och börja att knipa och spänna, känna, tänka. 1, 2, 3. Keep on. 1, 2, 3.
Hela ner. Så en, två, tre, fyra, så fem, så sex, så sju och stanna där. Och ni bara håller ni bara kippar åt. Känner övningen hela vägen in, hela vägen upp. Och mot. Ännu mindre, ännu mindre. Känn inuti, inuti. Ännu mindre, ännu mindre. Känn nöten, tänk nöten. Inuti, inuti. Oj, oj, oj. En, två, tre, fyra. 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 Håll. Och bara spänn. Och bara känn. Så fem. Och så sex. Och så sju. Det räcker, slappna av. Lägg benen bredvid varandra. Böj på knäna. Pressa ner ryggen och lyft upp stjärten och börja att knipa och spänna. Nu är det ännu viktigare att ni känner låren, känner stjärten. Alla musklerna bakifrån här hela vägen fram, hela vägen in och hela vägen upp. Och nöten, känn den och tänk den och bara jobba på. Så en, två, tre. Andas, så en, två, tre. Spänn ner, en, två. Tre, keep on, så fem, så sex, så sju, och igen. Känn övningen, tänk övningen, så fem, så sex, så sju, och igen. Spänn mer, känn mer, och andas, och jobba, så fem, så sex, så sju, stanna där, och bara håll. Spänn låren, spänn stjärten, spänn hela vägen in, hela vägen upp, nöten. Och nu kör ni små superminisar. Oj, en, två, tre, fyra, ännu mindre, ännu mindre. Och en, två, tre, fyra, fem, sex, sju, en, två, tre, fyra, fem, sex, sju, igen. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, och stanna där. Känn spänningen. Håll nu kvar ställningen. Håll emot i bäckenbotten. Spänn låren, spänn stjärten, hela vägen in och hela vägen upp. Känn nöten inuti er och bara håll. Och slappna av. Och spänn igen. Och nu ännu kraftfullare. Håll emot i bäckenbotten. Spänn stjärten, spänn låret. Hela vägen in, hela vägen upp. Bara håll, bara håll. Så fem. Bara håll. Sex. Bara håll. Och lägg ner. Och sträck ut. Och slappna. Böj bägge benen. Böj ena knät mot bröstet. Sträck benet bak. Lite mer mot ansiktet. Vinkla foten. Känn nu hur ni drar ut alla musklerna. Baksida ben. Och ner över stjärten. Andas. Sätt ner foten. Böj andra benet mot bröstet. Sträck bak mer och mer. Vinkla foten och låt det dra baksidan. Andas. Låt bägge benen komma upp. Lätt böj på knäna och kom upp till sittande. Lätt böj på ena knät. Dra in magen. Och fäll fram. Håll ryggen rak. Andas. Rulla upp. Byt ben. Sitt rak. Fäll fram. Andas ut. Rulla upp. Låt benen komma ut. Rak i ryggen.
Böj gärna på benet om det känns bra. Vrid er emot och fäll er fram så att det drar baksida ben. Andas ut. Rulla upp. Sträck upp. Vrid er emot och fäll er fram. Andas ut. Låt det dra baksida ben. Rulla upp. Sträck upp ryggen. Och fäll er fram. Andas ut. Rulla upp. Låt händerna komma bak. För ihop benen. Böj på knäna. Sträck upp ryggen. Och kom ihåg, gör knipövningarna varje dag. Resultatet visar sig snabbt. Lycka till! Du har fått en kropp och den ska du leva med hela ditt liv. Så sköt om den. Några enkla tips. Träna rätt, lagom och regelbundet. Så att musklerna blir starka, för då orkar du mer. Ät rätt kost och ät regelbundet. För då kommer kroppen in i en jämn och bra förbränning. Drick mycket vatten som sköljer igenom kroppen. Och till sist, njut av livet. Lycka till!